Fink. Ja, god dag. Jag söker Torsten. Jaha, dröj lite då. Jajamensan. Hallå. Torsten. Ja. Tjena, det är Micke. Hur är läget? Vem är jag talar med? Mikael Persbrandt. Va? Mikael Persbrandt. Vem är det? Ja, men det är Mikael Persbrandt. Var är du? Är du hemma eller? Ja, men jag känner ju inte dig eller. Det är klart du känner mig. Det är Torsten Flink, eller hur? Ja. Fan vad roligt vi hade igår, vet du. Nej, men snälla du. Har finskan dragit hem? Ja, men snälla du, nu ringer du alldeles fel. Ja, men det tror jag väl inte. Du behöver inte hålla på att spela liksom för mig. Ja, men det är så. Du ringer fel. Var inte du hemma hos mig igår? Nej. Fy fan, du vet, vi var så jävla fulla. Dan Ekborg slängde ut min tv genom fönstret. Ja, men det, nu är du ute och cykla. Han har aldrig klarat av snedjack. Ja, nu är du ute och cykla. Ja, det vet du ju. Fan, Torsten, hur är det med dig? Ja, men nu är du ute och cykla, sa jag också. Att jag pratar inte längre med dig, eller? För att jag känner ju inte dig, eller? Men kom igen nu, Torsten. Nej. Vi super oss dyngraka ikväll och går ner och knackar pundare på plattan. Du ringer alldeles fel, jag kan säga det. Säg inte till mig vad jag gör, för det går det för dig som för Jocke Kofot. Mm. Han sitter fortfarande med Jofa-hjälm och dräglar på sig själv. Ja, gör det. Berätta nu istället hur du mår. Fortsätt med det, för att du förstår, du är ute och cyklar, du är ute fel alldeles. Jag är fan inte ute och cyklar, jag sitter hemma och super. Ja, det kan du fortsätta med. Hej med det. Kom över nu så super vi lite. Hej med det. Jag har ryskor här också. Ja, det var Micke Persbrandt igen. Jaha. Du, är Torsten där? Nej, du söker nog en annan Torsten Flink. Ja, men det var ju Torsten och jag, vi satt och söp hemma hos mig igår, vet du. Massa finskor. Ja, men du förstår, det här är en helt annan på landsbygden. Du söker Torsten Flink skådespelare, du. Ja, det är han här. Ja, men det här är inte han. Det är det inte. Nej. Var ni inte med mig ut och söp igår? Nej. Det var som inte. Fan. Förlåt? Det var som fan. Ja, nej då. Det här är en helt annan man det. Och han tycker inte om att supa? Nej, han är präst. Han är präst? Ja. Dra på trissor. Ja. Vilken jävla grej. Torsten Flink som präst. Ja. Det var fan, det måste jag berätta för den riktige Torsten. Det får du göra. Han kommer dö, vet du. Ja. Ja, det var roligt. Ja. Hej på dig. Hej.